Här då så har jag en uppgift som jag känner igen därför jag har löst den i en senare mattebok algebraiskt. Men nu ska vi lösa den här med hjälp av grafritaren. Så jag stoppar in min funktion i graffönstret. Så jag trycker 5 här. Och stoppar in den där. Sedan så måste jag välja eh, hur min x-axel ska graderas. Så jag trycker Shift och V-Window. Och här då kan vi välja från 0 veckor till ett år, alltså 52 stycken veckor senare. Och jag går tillbaks här igen, för det gick lite snabbt. Sedan ser jag på y-axeln att jag går från 0 till 100 000. Därför det står i uppgiften att den här influensaepidemin krävde 94, styck, 94 000 dödsoffer som mest. Alltså vill jag gradera från 0 till 100 000. Och så väljer jag draw. Och då ser jag att kurvan ser ut så här. Och då kan vi ta och spåra den här kurvan då lite grann genom att tracea den. Jag tycker shift och f1 här. Och då får jag mitt hårkors och jag är intresserad av vad som händer här borta. Sådär. Så från början här så ser jag att det är väldigt få döda. Och Nu håller jag på att besvara uppgiften A. Rita funktionens graf och tolka utseendet. Från början är det väldigt få som är döda. Det är efter två veckor, står det där, så är det ungefär 140 personer som är dött. Det är väldigt få i förhållande till hur många som kommer att dö. Sedan så går det framåt här. Och När jag har kommit här till fyra, fem veckor efter den första september, alltså när jag kommit in i oktober. Då ser ni att då går den här kurvan väldigt skarpt uppåt. Alltså kommer antalet dödsoffer att öka väldigt, väldigt snabbt. Och här då, lutningen här, det är ju detsamma som DYX. Det är 6734. Så efter fem veckor så dör alltså 6700 personer per vecka. Nu börjar det ta fart. Jämfört med i början här när det var ungefär 100 stycken per vecka som dog då. Och så sen så ser vi när vi kommer här uppe så efter sju veckor alltså man kan säga första kring november. Första november 1918 då dör det alltså 26 900, 27 000 personer dör varje vecka alltså. Eh, när vi har kommit in i början på november. Och då har det dött 52 466 personer också. Och så sen ser vi hur hur antalet döda som är alltså derivatan, alltså lutningen på den här kurvan. Hur det värdet börjar minska. Så nu börjar antalet döda varje vecka att minska. Samtal, samtidigt som då antalet dödsoffer har stigit väldigt mycket. Så där. Och sen då efter... Om vi går fram 13-14 veckor efter den första september. Då har vi nästan kommit upp i de här 94 000 döda. Och då är bara eh, lutningen på den här kurvan dy, dx, det YDX, är bara 100 här. Så efter de här vad står det där? Efter 13 veckor så dör ungefär 102 personer då varje, varje vecka. Och det är ju väldigt lite då i förhållande. Och här då efter 15 veckor så är det alltså 9 stycken personer som dör varje vecka. Det är otroligt få. Och här då efter 18 veckor så har i princip hela epidemin gått genom USA och dödat alla människor som den kommer att döda under hela, under hela sjukdomsförloppet. Då. Så det är väldigt, väldigt snabbt sjukdomsförlopp och en väldigt, väldigt snabb spridning i den här spanska sjukan. Då. Så det där skulle jag skriva ner på papper på något sätt och försöka formulera på ett klokt sätt. Så jag tänkte jag tar och stannar av och gör en inspelning över B-uppgiften.